tijd die hebben. Voor de herpaste kloppen. Programma verricht ik aan mij. Nog zat in de periode met al. At, met al. Met al. Aan mij. Je gewoon nog met mijn antenne. Det var lite bjänsigt från i år när jag jagade. Hur som helst så tänkte jag dela med mig av mina jaktknep idag. Men nu kom jag på att ni är svennar och kan inte jaga. Så att det här var slut för ikväll då. Nå, och glöm inte att Sven stänger dörren på vägen ut. Svenne!